Månen har intresserat människor i alla tider. Astronomerna har förstås studerat den i detalj. Från sina kupoler har de följt månens vandring kring jorden. Mycket kunskap om månen finns samlad i dokument och böcker. Det är bara att läsa om man vill veta mera. Men vill man studera något särskilt på månen, då får man ta till riktigt stora teleskop. De måste riktas in exakt. Ändå är det bara ljuset från månen man kommer åt med den här metoden. Men på det här sättet har astronomer lyckats kartlägga och mäta många företeelser där. Under 60-talet började astronomerna ta helt nya metoder i bruk. Genom tidigare observationer visste de en del om månen. De hade kartlagt de höglänta delarna där meteorer och meteoriter slagit ner under årmiljoner. Men de ville kartlägga mer. Redan Galileo hade ju gett namn åt de lägre områdena. Han kallade dem hav. Under 60-talet då sände man rymdsonder till månen för en noggrannare kartläggning. Så här berättade Arne Thorén i radio 1966. En ny amerikansk så kallad rymdväderkvarn är på väg till månen för att försöka fotografera lämpliga landningsplatser för kommande mänskliga månfärd. Lunar Orbiter 2 sändes iväg från Cape Kennedy strax efter midnatt svensk tid. Och alla data hittills visar att luftraketkombinationen Atlas Agena fungerade perfekt och att Lunar Orbiter slagit ut sina vingliknande antenner och nu ligger i rätt bana för den 92 timmar långa färden till månen. I augusti i år så tog den här rymdfarkostens föregångare Lunar Orbiter 1 de första amerikanska bilderna från en bana runt månen. Ryssarna har tidigare placerat 3 satelliter kring månen, men bara en av dessa har sänt tillbaka bilder av månytan till jorden. Lunar Orbiter-farkosterna, vilka man sammanlagt planerar att skicka upp 5 stycken, ska tillsammans med månfarkoster av typen Surveyor, som mjuklandas på månens yta, användas för att finna en landningsplats för den första bemannade Apollofärden. Människor skulle alltså landa på månen. Beslutet togs i Washington i USA, och så här sa president Kennedy. To achieving the goal before this decade is out, of landing a man on the moon and returning him safely to the earth. Människor från hela världen kommer hit till rymdmuseet i Washington för att se förhistorien. Många var för unga när det hände. Andra har glömt hur det gick till. Men alla vet nog att färden har haft en stor betydelse för teknik, vetenskap och politik. Och har det än idag. Även om anledningen kan vara lite oklar. Det är därför vi gör ett besök här. Här finns de allra första raketerna, de som utvecklades i slutet av 50-talet. Den i mitten lyfte upp USA:s första satellit 1958. Sovjet var redan igång med sin rymdverksamhet. Många ser bara raketerna som militära verktyg, även om de här hade vetenskapliga funktioner. Men visst var det en militär kapplöpning om rymden. Det hela började när den första ryska satelliten Sputnik kretsade kring jorden. Sputnik 1, den första satelliten, visade världen att kärnvapen kunde sändas tvärs över hela jordklotet på omkring en halv timme. Kapprustningen i rymden började. Stormakterna utvecklade hela arsenaler med så kallade strategiska vapen och motmedel. Medeldistansraketer och långdistansraketer, nya typer visades varje år. För varje år har antalet kärnvapenbärande interkontinentala missiler ökat. Rymden behärskas idag av militären. De allra första raketerna och satelliterna var små. Men med tiden har man sänt upp allt större enheter. Från början var de obemannade, men mycket snart försökte man sända upp astronauter. Det här är USA:s första bemannade kapsel.
en Mercury-kapsel. Det var så det började, Mercury-projektet. Project Mercury, America's first manned space program, lasted from 1958 to 1963. The Mercury 7, test pilots all, Scott Carpenter, Gordon Cooper, John Glenn, Gus Grissom, Wally Schirra, and Alan Shepard Jr. and Deke Slayton. Shepard blev USA's första astronaut. Han gjorde ett litet rymdskutt ut i Atlanten i sin Freedom 7. USA höll på att komma ikapp Sovjet i rymden. Tidningarna var fyllda av nyheter världen över. Glenn blev nummer två. Ett enormt moln. Raketen ligger stilla. Nu lyfter den. Ett enormt jubel här på presskullen. Den sprutar eld mot en blå himmel. Roger, zero G, and I feel fine. Capsule is turning around. Oh, that view is tremendous. Han flög i bana runt jorden. Och det här var också en stor nyhet världen över. Carpenter gjorde tre varv runt jorden i maj 62. Schirra flög sex varv 5 månader senare. Och Cooper avslutade Mercury-projektet med 22 varv runt jorden i maj 1963. Alla landningar gjordes i havet och de gick väl. Mercury övergick i det mer avancerade Gemini-projektet. Gemini-kapslarna skulle användas för att prova olika manövrar. Här fick två astronauter plats och kapseln var mer avancerad. Klockan 16:16 svensk tid lyfter den 30 meter höga titanraketen från startplatta 19. Den utvecklade en lyftkraft på 260 ton och den rusade mot en absolut molnfri Florida-himmel som tillät att man kunde med ögat följa rymdfärden under de första 2-3 minuterna. McDivitt och White ombord rapporterade omedelbart till huvudkontrollen för färden i Houston i Texas att de mådde utmärkt och att utsikten där uppe var precis så fascinerande som den tidigare hade beskrivits av de kollegor som företagit samma färd tidigare. Under den andra Gemini-flygningen gjorde astronauten Ed White en rymdpromenad. Han gillade det så mycket att han ville inte komma in igen. Och utsikten över jorden var förstås härlig. Han var fästad med en lina och han hade en kamera med sig för att ta bilder. Också rymdpromenaden blev en världshändelse av format. Den rapporterades över hela världen och nu började det bli rutiner där uppe. Det har nu blivit något av tradition i rymdåldern att invånarna i staden Perth i Australien tänder alla ljus på kvällen. McDivitt och White rapporterade idag att de kunde se Perth mycket tydligt. Gemini 6 och 7 möttes i bana och provade olika manövrar. Gemini 8, 9, 10 och 11 provade ut dockningsmetoder. Och när Gemini 12 landade var Gemini-projektet över. Allt verkade fungera och nu gjorde man sig redo för färderna till månen. Det var de här åren vi fick se alla de fantastiska bilderna av vår jord. Man började inse att jorden var ett litet klot omgivet av en tunn atmosfär. Miljön kom i centrum. Luft, vatten och mark syntes tydligt på bilderna. Mercury och Gemini, det var bara steg på vägen. Det var månlandaren som skulle föra astronauterna ner på månens yta. I den skulle de dels landa på månen, dels flyga tillbaka till den kretsande Apollo-modulen. Den här stora landaren skulle alltså fraktas till månen tillsammans med astronauterna. De tre astronauterna skulle sitta i en Apollo-kapsel. Den skulle sitta i toppen på en raket. De hade en servicemodul med syre och förnödenheter. Och en modul för månlandaren. Den skulle vikas ihop och åka med. Sen hade raketen tre steg som skulle klara att ge kraft att sända alltihop till månen. I toppen satt en räddningsraket om något skulle gå fel. I verkligheten är raketen gigantisk.
5 stora motorer för första steget. En så avancerad pjäs har aldrig byggts tidigare. Den här ligger som ett monument över ingenjörskonsten i Houston. Här inne skulle månlandaren ligga. De 3 astronauterna satt i den lilla modulen där uppe. Och om något skulle gå fel hade de en räddningsraket för att skjuta sig loss. Det hade behövts för det första provet. Då inträffade en katastrof. Det amerikanska månprogrammet bromsades upp igår kväll i den explosionsbrand som på några sekunder krävde 3 astronauters liv och som helt brände ur kabinen i deras rymdkapsel Apollo 1. Katastrofen inträffade på startplatta 34 nere på Cape Kennedy. Idag är hela området kring startplattan avstängt och man försöker finna orsaken till olyckan. Men 16 månader senare sköts en ny kapsel upp med en Saturn-raket. Den gick i bana kring jorden. Astronauterna tränade rymdmöte och dockningsmanöver. Och färden följdes av tv-tittare över hela världen. Men då såg vi bara svartvit tv här i landet. Och allt fungerade. Apollo 8 var den första flygningen till månen. Men den gick inte ner för landning. De tog sig bara dit. Och hem. Astronauterna firade jul där uppe kring månen. Och de sågs av tv-tittare över hela världen. Apollo 9 gjorde det första provet med dockning mellan kommandomodulen och månlandaren. Självklart en viktig operation för att astronauterna skulle komma tillbaka till jorden. Så här såg månlandaren ut inför dockningen. Apollo 10 var den första generalrepetitionen i månmiljö. Nu skulle alla delar fungera inför den slutliga landningen och besöket på månen. Och det fungerade verkligen den här gången också. We'd like you to check and make sure the VHF is all off. Houston, Apollo 10, the Z-axis track now looks real good and real solid. Roger, Snoop, it looks good to us. Your range is coming right in there. Okay, I'm tracking you guys optically. It's really working good. Have you got our flashing lights, John? That's beautiful. Armstrong, Collins och Aldrin skulle bli de första människor som besökte en annan himlakropp. Landningsplatsen var noga utvald och undersökt. Så här gick det till. 30 feet, 2.5 down. Break shadow. 4 forward. 4 forward, drift into the right a little. Contact light. Okay, engine stop. Listen, Tranquility Base here. The Eagle has landed.
Roger, Tranquility, we copy on the ground. Man hade oroat sig för om månytan skulle hålla att landa på, men allt gick väl. Okay, Neil, we can see you coming down the ladder now. I'm at the foot of the ladder. The LAM footbeds are only depressed in the surface about 1 or 2 inches. I'm going to step off the LAM now. That's one small step for man, one giant leap for mankind. Det var en enorm bedrift. Hela världen avstannade den här dagen. Alla kunde följa astronauterna via radio och tv direkt över hela världen. Columbia, this is Houston reading you loud and clear, over. Yeah, radio loud and clear, how's it going? De satte upp flaggan och de samlade in material att ta med hem. Man oroade sig för hemfärden. Det var små toleranser, men också den gick bra. De tre astronauterna hade lyckats. Det viktigaste var att ta hem material från månen. Forskare hade väntat länge på att få undersöka alla de mineraler som fanns på månytan. Nu fick de chansen. Geologer, fysiker, kemister och biologer skulle äntligen få en möjlighet att undersöka materia direkt från månen. Några skulle göra åldersbestämningar, andra undersöka den kemiska sammansättningen. Men också instrument som hade lämnats kvar på månen gav nya data om den inre uppbyggnaden. För första gången kunde forskarna studera material från en annan himlakropp. Och mycket mer skulle hämtas hem. Bara 4 månader senare kom nästa grupp månresenärer. Deras landningsplats var också noga utvald. De skulle fortsätta de vetenskapliga experimenten. Och de hämtade mer material från månen för analys. Yankee Clipper, I'll turn on my tracking light for a minute, see if you see it. Okay, Houston, I'm jiggling into some air. De hittade också en av månsonderna som hade kretsat kring månen tidigare. Den låg där. Året därpå skulle Apollo 13 fara till månen. Men de fick problem redan på ditresan. 2 dagar efter start exploderade en syretank ombord och de 3 astronauterna stod inför risken att kvävas. Men de använde reservsyre som fanns i månlandaren och lyckades ta sig tillbaka. Så här berättade Arne Thorén i Dagens Eko den gången. Koldioxidproblemet löstes när Fred Hayes lyckades bryta ut en av litiumhydroxidbehållarna och avläsningen av koldioxidmängden sjönk snabbt från hotande 15 till lugnande 4,6. Medan Hayes var vakt post ombord så förefaller John Schweigert ha kunnat somna ganska snabbt, medan Jim Lovell också somnade men sen vaknade innan hans 5 timmars sovpass var över. Optimismen har ökat starkt de senaste 3-4 timmarna om att Fred Hayes och hans kollegor på fredag ska få trampa hangarfartygsdäck. Det hela slutade väl. Men till månen kom de inte. Det gjorde däremot Apollo 14. De startade i januari 1971 för ett nytt besök på månen. Också den landningsplatsen var utvald så att man nu skulle få material från de höglänta delarna. Och flaggan kom upp för 3:e gången. Apollo 15 hade med sig många vetenskapliga experiment och nu använde astronauterna för första gången en månbil för att ta sig fram. Boy, it's really rolling hills, Joe. Just like 14. Up and down we go. It feels like we need the seatbelts, doesn't it, Jim? Yeah, really do. ...1972 var Apollo 16 redo för sin färd till månen.
Också de skulle undersöka de höglänsade delarna av månens yta. Och de gjorde en lång färd med månbilen. De hämtade materialprover och de satte upp nya experiment. Den sista månflygningen var Apollo 17. De landade i Torresbergen och de samlade på sig många hundra kilo mineralprover. De hade en geolog med sig för att finna de mest intressanta proverna. Och de mätte och kartlade allt lika. Tolv amerikanska astronauter hade därmed vandrat på månen och 15 andra hade flugit runt månen. De hade bevisat att det var möjligt att besöka andra himlakroppar och de hade tagit prover och gjort mätningar för att fastställa månens ursprung och ge ledtrådar till hela solsystemets ursprung. De hade alla klarat inträdet i jordens atmosfär och landat i havet. Idag står månlandaren som ett monument på museet. Det hade kostat miljarder dollar, 3 människors liv och många, många tusen människors arbete. Besökarna är fascinerade av den lilla månstenen som alla vill ta på. Men vad kom forskarna fram till? Vad gjorde de med materialet från månen? Svaret finns i Houston i Texas. Här förvaras än idag proverna bakom hermetiskt förseglade dörrar i rena, tysta rum. We are in the Lunar Sample Laboratory now. What kind of work do you do here nowadays? We are still very active on taking samples apart, breaking them up and distributing them to investigators. Last year we distributed 1,000 small pieces of lunar samples to various investigators all over the world. We can see that it's a clean room area behind you here and even a vault to store the material. Why is it like this? Well, on the moon the samples were in pretty much of a vacuum, and we try to keep the samples safe from the terrestrial atmosphere mostly and from possible contamination by particles in the atmosphere. This room is a class 1,000 clean room, which means there are not more than 1,000 particles, tiny particles, very small, per cubic meter of air space in there. It's a very small number of particles. The vault is not just to protect the samples from theft, but to protect it from the possibility of hurricanes, which is very, very probable here. This building was designed about in 1976 to be storm-proof and to really protect the treasure that way. Yeah. Now, you have had many years to study these rocks and the material coming in. What would you say we have learned so far about the lunar surface? I think what we've learned about, well, both the Earth and the Moon, really, is a lot about the early history of the evolution of this part of the solar system. The Moon rocks are all in the vicinity of 3 to 4 billion years old.
solar system is 4.5 billion years old. So, and the oldest Earth rocks are about as old as the youngest moon rocks. So it tells us something about history in our past. There's been a lot of debate about the origin of the moon, and there always were competing theories. It's not until about 1985 some consensus arrived. People were starting to say that the moon probably originated from an impact of a maybe Mars-size planetesimal with the Earth right around 4.5 billion years ago, and that the moon is partly from the Earth and partly from the impactor. It took a long time studying moon rocks and understanding impact processes before that theory came to be, because always before the theories were in, you know, complete disagreement. There's a lot of large-scale modeling on the evolution of the lunar surface and whether such things might have happened on the moon surface. That's still going on today, whether the whole outer crust of the moon melted and we had what's called a magma ocean, and that's why we have this anorthositic, very white rock predominant on the moon, whereas it's not predominant on the surface of the Earth. It's found, but not commonly. But we're still working on small-scale projects as well, and these go into investigating these major problems, the origin and the evolution, by studying little tiny samples of glass, volcanic glasses. We are understanding what's happened from deep in the interior and how the moon evolved, and little tiny particles of rock. We're still finding new rock types on the moon, and an occasional new mineral. There will never be any new elements, but rocks and minerals are still being discovered there. How long do you think this research will go on? Do you have to go back to the moon and get more samples to find the definite answers, or can you do it by this? Well, I think we would definitely like to go back to the moon, and I think in scientific research, you never get the definite answers. We've been studying the Earth for a long time, and there's a lot we don't know about it. Och rymdkapplöpningen då? Ja, den här ryska Soyuz-kapseln användes i det sista Apollo-projektet. Sovjet och USA dockade i rymden 1975. Det var ett vänskapligt samarbete, och det pågår än idag. Här visar man ett foto som en rysk spionsatellit har tagit av centrala Washington. Här är ett motsvarande av den ryska raketbasen i Baikonur, taget av en västsatellit nyligen. Så visst håller de fortfarande koll på varandra. På utställningen ser man också en sammanställning över kärnvapenbärande missiler genom åren. Både de amerikanska och de ryska. Och Gorbachev och Reagan enades till slut om att förstöra och avskaffa sina medeldistansmissiler i Europa. Ett av resultaten är den här ryska SS-20-missilen med 3 stridsspetsar. Den står sida vid sida med den amerikanska Pershing-missilen. Tillsammans har stormakterna beslutat förstöra alla de här. Det här är de enda som har kommit till användning på en utställning. Men vad sker här nästa? Förra sommaren sa president Bush så här utanför rymdmuseet. For the 1990s space station Freedom, our critical next step in all our space endeavors, and next for the new century, back to the moon, back to the future, and this time back to stay. Kanske blir det permanenta baser på månen i framtiden. Och månfärderna kanske bara är ett steg på vägen. Redan idag diskuterar USA och Sovjet att sända astronauter och kosmonauter till ännu en himlakropp, till planeten Mars. Människan har i alla fall vandrat på månens yta 6 gånger detta århundrade.